Hej och varmt välkomna till streamen Esport Förälder, där vi förklarar olika populära spel och diskuterar ämnen som på ett eller annat sätt är knutet till det. Jag heter Jesper Englin och jobbar som utbildare på Female Legends och projektet Framtidens Esport, som den här videon är en del av. Och ett av syftena med det här projektet, det är ju att få fler föräldrar, fler vuxna att engagera sig i barns spelande. Så det är det vi fick göra med den här streamen, och vi har även en podcast som heter Esport Förälder som ni kan hitta på Spotify med lite samma syfte. Idag här blir något lite extra. Det är ju ett spel som jag inte har koll på alls nämligen, men som är väldigt stort bland yngre spelare och framförallt bland yngre tjejer, nämligen Star Stable. Så varken jag eller mina barn har provat Star Stable, men därför är det ju extra tur idag att vi har med oss en riktig insider på ämnet, nämligen en person från utvecklaren Star Stable Entertainment. Det är release managern Sandra Ferroni. Nu är du med igen, Sandra, varmt välkommen tillbaka. Hej. Tack så mycket. Hur är läget med dig? Jo, det är jättebra. Trots situationen i världen så, så hos mig rullar det på som vanligt. Mm. Vi, i alla fall på Star Stable, jobbar ju hemifrån under den här tiden, så livet är väl ganska okej, trots omständigheterna. Och det enda är att det är väldigt tråkigt, kan jag säga. Det gör ju väldigt mycket av att hänga bland människor och umgås med sina kollegor, helt klart. Mm. Men annars så mår jag bra. Ja. Det är vår och det är soligt. Jag kan inte klaga. Perfekt ridväder. Ja, precis. Synd att jag inte rider bara just nu. Bara virtuellt. Ja, precis. Men du, vad är egentligen en release manager? För det är ju din titel, om jag har förstått rätt, på Star Stable. Ja, precis. Vad gör du för någonting? jag är egentligen ansvarig för våra... Vi som... Folk som inte vet, så varje onsdag så släpper vi någonting nytt i spelet. Det kan vara en ny funktion i spelet, det kan vara uppdrag, det kan vara vad som helst. Nya hästar är jättepopulärt. Mm. Och jag är egentligen den som ser till att, vad ska man säga, koordinerar allting som ska släppas på en onsdag. Mm. Så jag ser till att det är redo och färdigt att släppas ut till våra spelare i princip. Du står och viftar med sån här liksom flygplans... Jag ser att du står liksom virtuellt, digitalt och viftar med sån här flygplansgrejer som ska landa på rätt ställe och flytta lådor i stress. Och det känns som det kan bli rätt så intensivt och hektiskt, eller? Ja, vissa perioder under typ vintern till exempel så brukar vi ha ganska stora uppdateringar. Men nu har det varit ganska okej på senaste. Men ja, det kan... Oftast inför våra uppdateringar så är det ganska okej. Det kan vara efteråt när vi har lite buggar och sånt i spelet som vi måste fixa. Så då blir det mycket att vi får koordinera och se till att det blir gjort i princip. Eller att jag måste göra det. Men jag jobbar mycket med annat också än bara det. Jag sitter mycket med arbetssätt på jobbet, hur vi jobbar tillsammans för att kunna släppa nytt varje onsdag. Så det sitter jag mycket med också. Så hur teamen jobbar tillsammans och ja, lite projektledning kan man väl säga. Och så det är ganska brett. Nu spelar vi in det här på en, eller streamar och spelar in det här på en torsdag. Så igår då, med andra ord, så var det en sån här release-dag. Ja. Hur gick den? Det gick bra faktiskt. Vi kan ju som sagt ibland stöta på lite problem under tiden vi har våra uppdateringar, men oftast så går det bra. Men hittills ser det okej ut. Vi har inte fixat några buggar eller något sånt heller, så det ser ut och fungerar fint sen igår. Kanske när vi loggar av här nu så kommer det vara så här, folk som bara står och knackar på dörren i desperation för att det är något som brinner. Ja, precis. Inte. Nej, precis. Men du, hur är det då att arbeta på en studio som jobbar med att utveckla barn? Det hade varit episkt. Utveckla spel till, som är speciellt riktade till barn. Vilka liksom särskilda krav finns det där? Det finns... Inga, tänker du på krav liksom för vi som blir anställda eller? Jag tänker mer liksom, hur är det att jobba i en sån miljö där produkten är menad för barn? För det måste vara speciellt i jämförelse med många andra spelbranscher som jobbar mot en äldre publik kanske. Ja precis. Det blir väldigt mycket
att man får ta hänsyn till väldigt mycket, för våra spelare som är barn och tonåringar beter sig såklart annorlunda jämfört med vuxna människor. De är väldigt verbala till exempel, både positivt och negativt. De kan till exempel vara jättepositiva och säga jättebra saker om våra uppdateringar, men de kan också säga att det är skit i princip. De har inget filter på samma sätt som människor, eller människor, gud. Som vuxna människor. Vilket tycker jag kan ju vara väldigt kul också, för att det är ju verkligen en helt annan värld. Jag har inga barn, så jag liksom, för mig är det jätteroligt att jobba med barn, för det är en helt ny grej för mig. Men till exempel, vi får vara väldigt, vi kommunicerar väldigt mycket till våra spelare till exempel, för att vi vill visa att vi förstår dem, vi tar hänsyn till deras åsikter, vi är väldigt, vad ska man säga, mån om hur de mår och typ vad de tycker och vad de uttalar sig om. Så det måste man vara väldigt försiktig med för att de ska vara nöjda, för vi vill ju såklart att våra spelare ska vara så nöjda som möjligt med det vi gör. Och det är ju ganska stor skillnad jämfört med om man jobbar med en äldre publik. Då kanske man inte tar hänsyn till deras liksom åsikter på samma vis. Det är lite svårt att förklara, men... Men precis, alltså, man kanske har en närmare relation till spelarna på ett sätt hos er än hos många andra. Ja, för att vi tar ju åt oss väldigt mycket av deras feedback. Är det så att de är väldigt missnöjda med någonting, då kan vi till exempel göra en fix för att göra det bättre för dem. Till exempel om de exempelvis tycker att ett trends har fel färg, eller det kan vara vad som helst. Då kan vi till exempel ändra färgen på det trendset, om det nu är så att vi tycker att vi håller med dem. Och att det stör dem så mycket så att de blir sura, då kan vi ändå ta hänsyn till det och göra någonting åt det. Men vi har ju en väldigt nära relation till våra spelare. Vi gör ju väldigt mycket för dem och de gör väldigt mycket för oss. Liksom, de ger oss så himla mycket. Jag menar, vi hade inte varit här idag om inte det vore för dem, och att de är så himla, det är så kul, de är så engagerade, de har sina YouTube-kanaler, de spelar och gör små egna animerade videos med Star Stable, och de är allt möjligt, och det är jättekul att se, och jättemycket fanart, och de är verkligen involverade i spelet på ett helt annat sätt än vad jag är van vid sedan tidigare. Så det är jättekul. Men för att bara rama in lite för de som inte vet vad Star Stable är, kan du beskriva liksom bara på en grundläggande nivå, vad är spelet och vad går det ut på? Ja, Star Stable är ju för de som vet, ett RPG-MMO. Så det är egentligen en stor öppen värld som man spelar. Man spelar en tjej som är ute på äventyr med sin häst. Man gör massa uppdrag, man träffar vänner, man rejsar med sina hästar, man är med på championat, vilket är då egentligen ett race med, vad ska man säga, ett tema. Jag vet inte, jag är inte så häst liksom insatt så, men man i alla fall, den huvudsakliga biten är att man träffar vänner, rider och sen utforskar våran main story quest i princip. Så det är mycket magi och det är mycket, mycket vänskap, det är mycket sisterhood. När vi uppmuntrar tjejer till att liksom vara sig själv och stå upp för sig själv och så, i spelet och även utanför spelet. Så. Men det är en väldigt stor värld att utforska, helt klart. Det är lite som, för de som kanske vet, World of Warcraft, fast det är med hästar och magi, som WoW i princip. Det är ingen fighting och det är liksom inget våld på det viset i Star Stable. Så. Det lät som att det kanske var liksom pitchen från första början när det här spelet skulle säljas in, att tänka WoW fast med hästar. Ja, precis. Nej, ingen våld. Minus våld då. Ja. Ja, precis. Men det är ju jättefint det du säger med att stärka tjejer. Det är också kanske ett uppdrag som inte liknar riktigt vad andra spelutvecklare har. Det finns ju spelutvecklare som har en community som är liksom tight, men just det här med att
ha så stort socialt ansvar är ju lite spännande, för det är ju inte så jättevanligt bland spelutvecklare. Nej, verkligen. Alltså, vi försöker ju vara det låter konstigt, vi är ett företag liksom, men vi försöker ändå vara en bra förebild för våra spelare, för att de växer upp i en tid som är ganska svår, enligt mig, med internet och liksom mobbning och allt möjligt som finns där ute på nätet. Och vi försöker vara där och stötta dem och liksom lära dem hur man ska vara på internet, hur man tar vara på sina vänner och liksom att vara öppen med att säga om det är någonting de mår dåligt över. De kan höra av sig till oss ifall det är någonting som händer i spelet som de är obekväma med på något vis. Så, och plus att det är många av våra spel som växer upp med Star Stable. Och det är ju väldigt coolt på något vis att få vara med i deras uppväxt. Jag menar, jag kommer ihåg när jag själv var barn och spelade spel. Då spelade jag inte på nätet såklart, för det fanns inget internet. Vi är så gamla. Vad sa du? Ja, vi är så gamla, du och jag. Ja, precis. Så det fanns ju inte riktigt på den tiden. Så vi har ju helt klart ett ansvar på det viset att så här, se till att de har en fin upplevelse på nätet när de spelar spel under deras uppväxt. Du pratade om det här, just att det är många unga tjejer som spelar. Jag läste att ni har ungefär 98% kvinnliga spelare. Ja, det är något. Och i spelet går det bara att välja en kvinnlig avatar också, eller hur? Ja, precis. För det handlar ju om en tjej. Ja, det är som Tomb Raider för de som har koll, som handlar om Lara Croft. Berättelsen liksom byggd på att det är en kvinnlig karaktär. Ja, precis. Och den där att du får välja hennes utseende. Men jag vet att vi har fått lite klagomål om det tidigare. Men vi har sagt att man väljer en tjej för att storyn handlar om en tjej. Hur märks det i communityn att det är 98% tjejer? Oj, den frågan är ganska svår, för det är så svårt att... Jag tror att man märker väldigt tydligt, för att de är väldigt... Gud, det låter som att jag sitter och snackar skit om killar, men de är väldigt verbala, som sagt. De pratar väldigt mycket och de är väldigt kärleksfulla mot varandra. Och det tycker jag man märker ganska tydligt att det är många tjejer med i spelet, för att det är... Liksom stämningen är mycket mer kärleksfull på något vis än vad det kan vara i andra spel som är mer mansdominerade, helt klart. Såklart sker det ju liksom att folk blir osams i Star Stable också och allt sånt där, men jag tycker ändå att folk är väldigt stöttande och folk tycker om varandra och liksom visar det på ett sätt som inte sker i alla andra spel riktigt. Och det är ju intressant att det får en sån effekt, att communityn ser ut så att det får den effekten. Det är ju liksom någonting som är anmärkningsvärt, tycker jag. Ja, gud ja. Och det som är kul är att det är så många som blir vänner på riktigt i spelet och träffas. Vi har haft event. Vi hade ett event för 2 år sedan kanske när vi hade ett jättestort LAN med alla tjejer som spelar Star Stable. Oj. Hade vi i Stockholm. Och det var jättekul att se. Det var jättemånga tjejer där som hade träffats i spelet och sen hade jättebra kontakt och träffades på riktigt med sina föräldrar. Det var väldigt kul att se, helt klart. Och du pratade just om att det var ett stort LAN. Kan du berätta lite om det? Alltså Star Stables omfång och resa hit, för det är över 10 miljoner nedladdningar läste jag, men det var ju då ett par år gamla siffror, så nu måste det vara ännu större. Det är ju Gud, liksom det... enormt, utan att man egentligen kanske vet om det som gemene person liksom. Ja, precis. Alltså, vi har ju väldigt många registreringar. Det är ett par miljoner. Men sen är det inte alla såklart som spelar, även om de är registrerade. Men vi har i alla fall över 500 000 aktiva spelare som betalar eller som kallas Star Rider. Just Och Star Rider är liksom ett betalt, vad ska man säga, konto i spelet. för i grunden så är Star Stable ett gratis spel om man inte väljer att köpa till de här extra funktionerna då. Ja, exakt. Så man kan spela gratis till, vad är det, sjunde leveln, tror jag. Och sen kan du antingen betala en engångssumma för att få spelet eller betala månadsvis eller veckovis eller vad det nu finns. Vad är engångssumman? Vet du det på rak arm?
Oj, jag kommer inte riktigt ihåg, för jag tror vi har ändrat det så många gånger sist jag kollade. Så. Men det finns lite olika val att göra det i alla fall, beroende på hur ens Ja. situation ser ut. Ja, precis. Men 500 000 aktiva spelare just nu minst då, men det är ju förmodligen en siffra som är högre än så. Ja, men vi gick över den, vad säger man? Vi gick över 500 000 inte för så länge sedan. Det har gått väldigt bra för oss nu under tiden hela coronasituationen har varit. Det känns ju hemskt på ett vis för att alla andra lider ju. Men det är kul att fler spelare upptäcker Star Stable såklart Och och har hitta någonting varandra. att göra. Ja, precis. Att de har någonting att göra medan de är hemma. Så på det viset är det ju jättebra. Och det händer ju hur mycket som helst. Alltså, ni har ett eget musikbolag sedan något år tillbaka. En egen animerad serie på gång. Och ni har en enorm spelarbas som vi har pratat om här. Men ändå pratas det ganska lite, i alla fall i mina kretsar, liksom spelmedia, generella spelcommunityn, om just Star Stable. Varför tror du att det är så? För jag menar, jämför man med många andra svenska spelstudior så är ni ju megastora, sett till spelarantal. Jag tror det nu gör vi ju lite allt möjligt. Vi är ju inte bara en spelstudio som du nämnde. Vi skriver även böcker också om Star Stable. Men innan, när vi liksom inte hade något annat utöver Star Stable, så har vi har aldrig riktigt ansetts vara, tror jag, ett spelföretag. För att det är ett barn eller barn slash tonårsspel. Så jag tror inte vi riktigt. Jag vet ju till exempel spelutvecklare som kommer direkt från skolan är nog mer intresserade av att jobba på stora företag som DICE och Avalanche och alla de stora speljättarna för att det anses vara mer spel än Star Stable för att det är just inriktat mot barn och det är inte jätteavancerat gameplay och det är väldigt det är ett barnspel helt klart och därför tror inte jag att vi uppmärksammas på samma sätt för att det finns häftigare spel där ute. Ni har på något sätt, eller Star Stable har lite låg status vad gäller så här att vara hardcore om man säger så. Ja. Alltså det är lite det här tröttsamma, kanske, vad säger man, gatekeeping heter det ju på engelska, jag vet inte hur det är på svenska, men att så här, ja men det här är äkta och det här är inte, kan jag tycka. Alltså det är den slutsatsen jag har dragit tidigare i alla fall, just eftersom att jag för några år sedan fick jag reda på Star Stables omfång, så det har jag vetat, men jag blev ändå rätt ställd när jag fick göra det första gången för att man hör så lite om spelet. Ja, men verkligen. Och jag tror tyvärr att människor inte anser att tjejerna som spelar vårt spel och killarna för den delen är riktiga gamers. Du vet, det är mycket snack om vad som är en riktig gamer och vad som inte är det. Och det gör ju mycket också att alla de här tjejerna som spelar vårt spel är ju såklart en gamer för de spelar Ett spel. spel, ja, precis. Ja, och då kanske inte det uppmärksammas heller riktigt på samma sätt. Jag vet inte, den är svår den här frågan. För det kan, jag tror också för att den är väldigt tjejdominerande. Och det tror jag tyvärr kan uppfattas negativt inom spelvärlden. Just för att det har varit så mansdominerat. Och många tycker att som sagt det här inte är ett riktigt spel. För att det är ett tjejspel. Och jag tycker det är jobbigt när folk säger tjejspel. För att vem som helst kan spela Star Stable. Du behöver inte vara tjej, du kan vara kille. Det spelar ingen roll. Alla är välkomna oavsett. Här är nu jag då. Eller närmare bestämt känd som Velma Papa Peak, som jag har bestämt mig för att kalla mig. Och min häst Sugar Flame. Och det är inte som att jag har valt det här helt fritt då, utan det är faktiskt ett system i början där jag får kombinera olika förutbestämda namn. Så att Precis. så det finns ett förnamn och sen efternamnet hamnar i två olika led då, så att pappa är ett led och peak är ett annat. Ja, exakt. Och så hästen, visst är det två olika på hästen också, så jag kan välja Ja. Sugar och Flame här då, som jag har valt nu. Ja, exakt. Och här ser ni ju Sandra i all sin prakt. Game Master Sandra med i klanen Slow Walrosses Tribe, som ni ser i de här klamrarna. Du har ju lite mer av en katt där också. Ja, Du har lite mer av ett flashigt utseende än vad jag har. Som du sa förut när vi testade det här, jag ser ju väldigt nybörjaraktig ut med min... Det är så här man ser ut då när man börjar spelet, utan att man har uppgraderat sin utrustning eller sina kläder eller någonting.
Precis. Du ser, kan vi kanske kalla dig lite snällt en noob? En noob, ja precis. Ja. Typisk nybörjare. Ja. Och det är jag ju verkligen, för att nu, jag har precis, ni ser det här huset här, det jag har ridit utifrån. Och det är allt jag har gjort i spelet egentligen. Jag har fått ta del av inledande berättelsen som handlar om en legend där en flicka ska, när det är som mörkast och mest förtvivlat, rida ut med ljuset i världen igen och göra världen till en bättre plats. När den behövs som mest. Och det passar ju, som det är Ja, just nu. precis. Plus att jag bor ju faktiskt i Falköping, vilket innebär att det finns en lokal legend här. Det finns en sån staty här också. Det är ett av bergen, där ska det bo ryttare som också ska komma ut då när staden behöver dem som allra mest. Så att jag känner mig Jaha. ändå ganska kopplad till Star Stable direkt här när jag läste berättelsen. Ja, verkligen. Så Jag hade det ingen är aning om faktiskt att det nej, fanns. en lite lokal legend. Ja. Men du Sandra, vad är det vi ser framför oss här nu i spelet? Vad kan du berätta lite snabbt om liksom, vilka funktioner som finns och så av vad vi ser just nu här? Ja, just nu så är vi i startområdet som sagt som du pratar om. Så du kan egentligen göra precis vad som helst nu som nybörjare. Förutom att vårt område är egentligen låst. Vi behöver gå igenom lite uppdrag innan vi kan gå vidare till den större delen av världen. Men du kan chatta. Det finns en ikon längst ner till vänster där du kan prata med dina vänner och du kan prata med alla som är runt omkring dig. Och det finns en global chatt, vilket innebär att du kan prata med alla som är i ett globalt område kallas det. Så då kan du prata med alla som är på servern online i princip. Men sen du kan skaffa vänner och sen kan du även, du har något som heter ett gud, jag vet inte vad det heter på svenska, för jag kör på engelska, men det finns något som heter ryggsäck, tror jag, heter det på svenska. Där har du förmodligen ingenting just nu. Jag har en himla massa vad heter de? Starcoins som du har varit generös nog att ösa över mig. Så nu kan du shoppa en massa. Men där hamnar i alla fall alla dina vad säger man? Objekt och kläder som du köper och lite allt möjligt. Jag ska bara Ja. avbryta och säga hej till Milkshake Woman också och hälsa att Helpful Pixels tycker att det är ett väldigt fint spel och katten specifikt gillar den. Lilla katten, ja. Tack så mycket. Jag tror till och med att jag kan få katten och hoppa ut. För det finns något som heter Walking Pets i vårt spel. Och det innebär att de kan springa efter den. Ja, jag kan. Så, nu är den bredvid här istället. Titta, där sitter den. Ja, Oj, nu precis. red jag in i väggen här. Det märks att jag behöver hjälp. Men ja, precis. Ryggsäcken finns här och där samlar man sina föremål när man Ja, får. och sen kan du även, om du trycker på den här lilla personen bredvid ryggsäcken, det är som en ikon med en person. Där kan du se, där har vi lite skills och där kan du även se vad du har på dig och vad hästen har på sig. Ja, väldigt enkelt Och då så. står det med stora röda bokstäver nej under dagens skötsel gjord. Jag har Precis. inte skött om min häst idag, med andra ord. Nej, och det innebär att när din häst är, när du inte har tagit hand om din häst så blir den sur och ledsen och då blir den därför mycket mer långsam. Just det. Så som du kanske märker så kanske din häst är lite trög. Ja, den vill bara, vad heter det, när den går långsamt? Den vill bara Bara skritta. skritta, ja precis. Och det kan bero på att den är ledsen och att du har en låg level. Så du behöver helt klart få upp leveln på din häst lite mer. Men det kan du också påverka med, hastigheten kan du påverka med gear. Jag hittar inte orden på svenska. Nej, men kör på engelska, det är bra. Ja, Föremål med eller utrustning. utrustning, ja precis. Ja, till hästen och till dig själv i princip. Och det finns en liten vägikon här under också, så som en motorväg typ. En svensk motorvägsskylt, typ. Ja, Och det precis. är för att jag rör mig snabbare om jag rider på en väg helt enkelt. Ja, exakt. Så rider jag ut Det. i vildmarken så går det lite långsammare. Ja, precis. Det är lite basic funktioner. Det finns också en shop. Du kanske ser en ikon på en Kundvagn. vagn. Ja, en kundvagn. Där är det liksom vår
en av våra liksom butiker som vi har samlat allt som finns i spelet. Så den kan du få tillgång till direkt i din meny då, istället för att springa till butiken, den fysiska butiken i spelet. Så, och, då, det, ja. Och då kostar det antingen då in-game-pengar som man kan samla ihop de här guldmynten, de vanliga guldmynten. Eller så kostar det Starcoins som är den här valutan som man då köper för riktiga pengar så att säga. Ja, precis. För Starcoins precis, köper du för riktiga pengar och sen vad heter det? Hjärnsläpp. Jorvik Shillings som är de här guldpengarna. Du får en summa varje vecka tror jag. Så du kan få högst 10 000. Så det är lite som en veckopeng. Så de kan du handla för också. Så, ja. Och det här med att kunna betala riktiga pengar för in-game-föremål. Alltså till exempel de här stjärnpoängen. Hur tänker man kring det just när det är ett spel för barn? Finns det några speciella liksom, förhållningar man måste ha kring det? Eller måste man informera föräldrar? Eller hur funkar liksom, den biten när man har så ung målgrupp? Vi försöker ju inte liksom, ha för dyra föremål som säljs. För att vi vill ju såklart att spelarna ska ha råd utan att behöva be sina föräldrar hela tiden om pengar. Sen finns det såklart saker som du kan köpa som är lite dyrare än vanligt. Till exempel hästar är ju såklart dyrare för att vi ja, för att det är hästar, det är det vi tjänar mest pengar på. Och det är de som ska vara återvärda också på något vis. Det är de som ska liksom vara det man strävar precis efter i spelet. Ja, men vi försöker ändå liksom ha överseende med att såklart inte att saker inte ska kosta för mycket. För vi vet ju att det finns spel i vår spelar i vårt spel som kanske inte har så jättebra förhållanden hemma. Kanske inte har så jättebra ställt. Det vet man ju aldrig. Och vi vill ju att alla ska kunna ta del av Star Stable så gott som möjligt. Helt klart. Men sen, sen är det ju känsligt att så här, be våra spelare om pengar. Men, eller be gör vi inte. Men det är alltid känsligt med att man måste köpa saker i spel. När det har med barn att göra såklart. Men samtidigt är det vi lever på. Vi kommer inte ha ett spel om inte folk köper saker i vårt spel. Nej, precis. Så det är en balansgång där lite grann på något vis. Ja, lite. Vi försöker säga det också. Att så här, ibland att så här, men utan er så finns inget spel. Och vi måste få lön till någon, från någonting. Ja. Helt klart. Precis. Men har det varit några så här situationer där det har varit diskussion internt om, eller det kanske är löpande liksom, vad gäller just så här, riktiga pengar i spelet eller så här, och balansera upp det. Vi har haft lite samtal så här, kolla tillbaka på saker som man kan köpa i spelet så här, är det här för dyrt? Vi har försökt justera så gott det går för att det ska liksom allting ska vara egentligen enhetligt. Vi ska ha olika liksom, vissa items kanske ha en prissättning medan andra har en annan vad det är. Men vi har inte haft så jättemycket problem med det på senaste. Så det har inte varit några stora diskussioner så. Det kanske har hänt någon gång att vi har råkat sälja någonting som är för dyrt och våra spelare har blivit upprörda och då kanske vi har ändrat på det. Sänkt priset för att de ska vara nöjda. Ja, men där kommer liksom den kontakten igen in med en community där ni försöker vara lyhörda har vi förstått liksom. Ja, men precis. Vi försöker ta åt oss allt de säger och även kommunicera det att så här, vi lyssnar på er. Ibland gör vi saker, ibland gör vi inte. Det beror liksom på det här. Men ni kommer alltid lyssna liksom. Ja, gud ja. Ja, nu har jag ju ställt till mig lite som du ser. Så nu är jag inte riktigt lika nybörjarlucken längre. Men vi kanske ska ge oss iväg någonstans då, så vi hinner rida lite innan streamen är över här. Jag ska också passa på att säga att Hellfruit Pixels önskar att det fanns ett sånt här spel när den personen var liten. Och Milkshake Woman säger att jag hade något testspel men det var inte direkt online på den tiden. Nej, jag spelade också ett testspel när jag var barn. Vad hette det? Arvet på Rosemond Hill eller något sånt där. Men det är lite så här mysteriefokus på det va? Alltså man skulle lösa något mysterie va? Ja, jag trodde det var
extremt jobbig tank control om jag minns rätt. Jag har försökt spela det på vuxna dagar och det går inte. Det är också extremt fult. Men jag tyckte det var jättekul när jag var liten, helt klart. Så ja. Men du får nästan leda vägen nu. Vad bör vi göra här först när jag kommer ut härifrån stallet som en alldeles färsking? Det finns lite alla möjliga uppdrag som du ser. Om du ser på minimappen ner till höger finns det ju allt möjligt. Men du kan också trycka på M så kan du se Större version av kartan. gula frågetecken där. Och det är det som är main-uppdragen som man säger. Och blåa utropstecken är dagliga uppdrag. Men jag tror vi ska börja med att gå till den här tjejen som står i stallet. Maja som är här. Som vi har uppdaterat lite också för hon ser annorlunda ut jämfört med början. Säger du då Maja? Jag tror jag har pratat med Maja redan. Jag kan ha fuskat gjort det lite innan vi satte igång här förut. Nej. Så du kanske har gjort uppdragen redan? Det beror på. Kan jag se uppdragen på något sätt? Vi ska Kan du trycka på henne? se. Nej, det kan jag inte göra. Nej, då har du gjort det. Ja. Då kan vi gå till ett annat ställe. Yes. De som har uppdrag har ett utropstecken ovanför sitt Yes. huvud. Likt WoW till exempel. Ja, precis. World of Warcraft alltså. Ja. Här är det många butiker tror jag, va? Med folk med mynt över huvudena här. Ja, precis. Här är det lite butiker. Du kan köpa lite saker till dina hästar och lite kläder och ja, det är lite allt möjligt här faktiskt. Men sen här utanför så ska det finnas uppdrag för dig förmodligen. Jag kan inte se det riktigt för att jag har gjort de uppdragen. Just det. Jag tror det var något här. Kanske. Eller så får du leda mig. Du får gå dit där de gula utropstecknena finns. Just det. Får du väl. Vi pratade om det här med namnen på karaktärerna. Var det liksom, vet du om det var ett medvetet val från första början att inte låta spelarna ha sina riktiga namn i och med att det är ja, en målgrupp som kanske är lite känslig för vad gäller ja, men, saker som skrivs och att den kan vara en utsatt målgrupp på det sättet. Ja, vi valde, som jag minns rätt, jag var inte med liksom första starten av spelet, men som jag har förstått det så valde vi att ha färdiga namn för att just att vi vill inte att spelarna ska kunna skriva vad som helst Nej. och använda fula ord eller rasistiska ord på något vis i sina namn. Hur funkar det i chatten i övrigt? Finns det några filter och sånt i chatten om man i spelet? Ja, vi har ju ett filtersystem som heter crisp filtering som filtrerar ut fula ord och vi får till exempel inte ha, man får inte skriva telefonnummer och sen får man inte skriva, ja den tar upp i princip allt. Vi såklart väljer ju väldigt mycket själv också. Vad som inte får skrivas. För det finns ju något som kallas whitelist och blacklist till exempel. Men så vi har väldigt mycket säkerhet kring det just för att skydda spelarna men också för att saker ska inte pågå som inte är accepterat liksom. Nej, men hur... Åh, nu kan jag rida snabbare, plötsligt. Woho! Vad härligt. Nu rider jag in i en brunn bara för det. Nej, precis. Men finns det fler sådana här saker som ni gör i och med att ni har den spelarbasen ni har med unga spelare? Just sådana här skyddssystem då? Ja, vi har ju rätt mycket. Vänta, nu ska vi se. Vad tog du vägen? Jag tror jag tar Jag min rider bok. in här nu i... För mitt uppdrag ledde mig nog in här i... Tillbaka till... Ja, okej. Okay. Startplatsen. Nu ska vi se. Jo, vi har ju rätt mycket, vi jobbar ju väldigt mycket, väldigt kontinuerligt på vår säkerhet i spelet, just för att vi vill ha ett sånt säkert spel som möjligt för våra spelare, såklart. Så inte nog med att vi har den här filtreringen, man kan inte skicka till exempel bilder till varandra i chatten, till exempel. Du kan heller inte dela videos på något vis.
För det skulle ju såklart ställa till med ganska mycket om de kunde det. Men ska vi se. Just det, vi har ju ett nytt system i vårt spel där man kan rapportera andra spelare för om de reagerar på något beteende som de inte tycker är okej, så kan de rapportera in de spelarna genom att, jag tror till och med du kan trycka på en spelare och sen kan du trycka report player. Så då kan du ange också liksom varför du rapporterar spelaren. Det kan vara fula ord, det kan vara mobbning, det kan vara vad som helst. Och hur tas det vidare sen om eller när en spelare anmäler en annan spelare? Det är vår customer support som jobbar med dem. Så de får in en rapport då, så går de igenom alla de här rapporterna för att se vad det handlar om. Sen har vi såklart vad ska man säga, en AI kan man väl säga, som tar in, som, vad ska man säga, larmar ifall det är en väldigt specifik händelse till exempel. Och det är både rapporterna och i chatten, om det är kanske vissa ord som används eller den märker av vissa beteenden och då kan det larmas och då får vi in rapporter om det i Just det, princip. automatiskt utan att någon spelare gör det. Ja, precis. Just för att vi vill undvika mobbning och om det skulle vara sexuella trakasserier, man har ingen aning liksom. Det måste vi ha koll på. Nu ska vi se, nu ska jag rida en tävling här på den här kvadraten då. Vad spännande. Kan jag rida runt dig här och titta på? Precis, och nu är jag tillbaka i långsammare skritten här igen då. Ja, du kan inte trycka framåt så att du måste trycka flera gånger för att det ska komma bort. Jaha, jo det kan jag visst, det är bara jag som inte förstår hur jag ska spela spelet. Eller scrollhjulet på musen kan jag Okej. använda. Ja men då så, nu får jag upp lite fart här. Inte lätt för oss gamlingar att veta hur man Nej, gör. det här med Nej. spel alltså, det, nej. Ja, du lyckas ju. Helt Härligt, klart. det tog bara 37 sekunder. Det måste vara nytt rekord eller? Woho! Ditt egna personliga Ja, rekord. exakt. Härligt. Just det, Mary Kings Riding heter det spelet som chatten spelat som barn. Jaha, okej. Okay. Nej, det känner jag faktiskt inte igen. Nej, inte jag heller. Intressant. Måste kolla upp. Nu ska vi se, nu ska jag lära mig hoppa också då. Oj, oj. Det blir mycket Ja, mycket på en gång. för dig idag. Det är kul Men det. hur... Vad ska du säga? Nej, jag ska bara säga att det är kul att lära sig nytt. Ja, precis. Men dina barn, hur gamla är de förresten? 8 och 4 blir de i år här i sommar. Ja. Så Då... 8-åringen är väl i målgruppen skulle jag tro. Ja, men exakt. Det är en pojke eller flicka, höll jag på att säga. Nils heter han, så kille. Men då är ju han redo för Star Stable-världen, helt klart. Precis, ja. Vi har ju spelare som är jätteunga, som är 5 år, som sitter med sina föräldrar och spelar. Och sen har vi även spelare som är över 40 som också spelar med oss. Han är väldigt förtjust i djur, Nils. Ja. Så att det kanske kunde vara något. Ja. Helpful Pixels stöttar mig via chatten här och hejar på mig i hoppträningen. Det känns ju härligt. Yippee. Du kan galoppera. Ny förmåga. Härligt. Yay. Okej, vad kul. Jag provar det här lite nu när jag ändå har låst upp förmågan här. Ja, jag tycker vi borde levla upp din häst också. Ja. Nu med pengar. Då kommer du märka stor skillnad på hur snabbt det går. Just det. Jag har också fått inbjudan till en ridklubb här nu står det. Det kan man ju säga att alla spelare ser ju att du inte är med i en klubb för att du har inget klubbnamn under ditt riktiga namn. Så alla kommer spamma dig genom att skriva in dig till deras ridklubb. Helpful Pixels undrar också om man behöver en PC för att spela Star Stable, eller finns det på andra plattformar? Du kan spela på Mac också. Just nu. Just Sen får vi se hur det blir senare om det kommer till mobil och allt sånt. Det
får vi se i så fall. Men bara PC och Mac just nu. Men vi har ju lite appar och sånt som störs är väl världen också, men det är inte riktigt samma grej. Universat. Ja. Du pratade om att uppgradera min häst. Är det här borta jag gör det istället? Där det skiner blått? Man ska till en veterinär, så jag har, om vi kan gå dit med dig. Vi kan prova. Det är en, kan jag se om du kan ta dig dit, för att det finns en veterinär i en liten stad här ute. Mm. En by. Då kan vi rida här, nej, för sig. Vad ska vi se här? Jag får väldigt starka WoW, alltså World of Warcraft vibbar av Star Stable. Jag har ju spelat WoW en del, inte super mycket, men ändå i en ansenlig mängd tid när det släpptes och så. Det är verkligen samma vibb av så här, mysa runt i en värld. Man får samma känsla. Ja, vad skönt. Det är bra att höra, för att vi vill ju att det ska vara väldigt mysigt och liksom familjärt. Ja. Där är du iväg och jag blev blockerad av ett stort stenblock som du bara flöt igenom. Okej, okay, då har inte du öppnat upp den delen, så då kanske inte du kan göra det än. För veterinären är liksom på ett annat ställe, så, men då kan vi vänta med det då. Yes. Kan jag klappa min häst på något vis? Ja, du kan hoppa av din häst. Ja, det måste jag prova. Och så kan du gå fram till nosen och så kan du trycka på den, om jag minns rätt. Ja, härligt. Nu ska vi se. Du kan leda din häst också. Ja, för det dyker upp en ikon nere vid där man hoppar av hästen. Mm. Så tror jag så kan man leda den istället. Nu ska jag säga klappa först där. Oh, små hjärtan. Ja. Ser ut att älska det. Men den blir inte glad av att jag klappar, utan jag måste ta den till en veterinär för att den ska få dagens skötsel. Eller vad gör man den här skötseln som jag har? Kan vi göra istället som vi var i. Så om vi rider tillbaka då, så kan vi testa det. För då ska man rätsa hovarna och borsta hästen och så. Då blir det glad. För oss i chatten säger att det är bättre än WoW. Du har ju en häst från level 1. Det är sant. I WoW får man ju liksom grinda sig upp till att få en häst att rida på. Eller ett annat djur eller odjur. Ja. Så det är sant. Star Stable är officiellt bättre än WoW, kan vi konstatera. Woohoo! Ja, jag har inte spelat WoW så jättemycket. Men ja, du får ju inte ett djur att rida på direkt. Nej. Vad jag vet. Det, här är det ju liksom, hela grejen är ju hästupplevelsen. Det har varit lite segt att vänta sig 30 timmar innan man fick sin häst i Star Stable. Det kanske förtagit lite av idén. Ja, precis. Ja, ska jag kliva av hästen? Eller vad dum jag är. Det här kunde man gjort vart som helst. Jag tänkte på andra grejer. Men det, vi kan bara göra det här. Det ger ju lite för känslan att man ändå är i stallet. Ja, det är sant. Så om man hoppar av hästen, så ska du ha i din ryggsäck så bör du ha en borste, en hovkrats och en hink med vatten. Eller en tom hink som vi får fylla på med vatten. Nej, jag har en massa kläder som jag köpte. Okej, okay, intressant. Då kanske inte du har fått dem än. Frågan är, jag försöker minnas, det var ju så länge sedan jag körde den här delen. Ja. Kan du ha den i ditt stall? Man har ju som en garderob i stallet. Ja, hur hittar jag? Du kan gå in här på sidan med din häst då. Det finns en stor dörr här. Ja. Om det finns där inne, eller så måste du göra ett uppdrag för att få det, kan det vara också. Ja. Det finns något som heter en uppdragslogg, som man trycker på L så kan du se alla uppdrag som är aktiva. Just det. Där ser du vad vi behöver göra. Vi ser. Förbered dig på västern, ett sidouppdrag. Och möt Bobcat, är huvuduppdraget som är. Det kanske är det du ska göra om inte det finns i ditt stall. Behöver vi hoppa av? Nu är jag inne i stallet där. Behöver vi hoppa av hästen eller hur gör jag för att komma in i nu ska vi se. Nej, men här är en hink. Du behöver inte gå in till båset, utan om du går till vänster, längst in till vänster, så finns det en stor typ garderob. Mm. Där kan du trycka. Där tror jag att du måste hoppa av hästen för att trycka på. Mm. Där brukar det finnas massa grejer. Om man
har spelat ett tag. Ja, den glittrande blågare och det ser lite Narnia-aktigt ut. Ja, precis. Lågfartsområde. Okej, då ska vi se om jag kommer till Narnia när jag går in här då, eller vad som händer. Inte ens tänkt på. Den är tom. Okej, okay. Då ska vi nog göra ett uppdrag för att få dina grejer. Jag Yes. kommer verkligen inte ihåg det här. Det Ja, var men som så sagt, det länge. här är ju liksom första minuterna av Star Stable och du har ju ja, några fler minuter i spelet än vad jag har. Ja, jag har ju dock speltestat väldigt mycket så jag borde ju komma ihåg alla de här grejerna. Men vårt spel är ju ganska stort så man kommer inte ihåg allt riktigt. Nej, precis. Finns det något sätt att beskriva liksom just storleken? Hur många områden finns det? Eller liksom, kan man säga någonting om omfånget på så sätt? Vad kan man säga? Världen är liksom uppdelad i, vad ska man säga, tre stora liksom kluster om man säger så. Och varje del har då massa olika små städer och byar. Så sen finns det ju delar av världen som inte är upplåsta än, som vi kommer kunna låsa upp senare. Men, eller nej, det är nog fyra stora. Ja, precis. Fyra stora kluster. Har de olika liksom layout, olika stilar, olika liksom grafiska? Ja, precis. Vi har ju vissa så här små byar som har så här västern tema och sen är det något som heter Mistfall och Mistfall är väldigt så här mysigt och lite så här skogsområde. Vi har något som heter The Valley of Hidden Dinosaur, vilket är typ ett snöområde med massa dinosaurieskelett, så det är liksom en isvärld. Oj, alla springer efter mig med Nu ser en ni mat. liksom effekten av att det står Game Master Sandra över Sandras. Nu är det liksom en hel karavan av ryttare. Och jag tror inte de är intresserade av att hänga med mig, utan jag tror snarare att det är du som lockar här, om jag ska vara ärlig. Ja, det som är oftast när jag spelar så brukar jag gömma mig själv för att inte folk ska se att jag är en game master. För Ja. att folk, det är väldigt gulligt. Spelarna är jättegulliga för att de tycker att det är så häftigt att träffa någon som jobbar på Star Stable. Men det är lite jobbigt när man försöker själv göra någonting. Alltså, det är ju som en megakändis som försöker gå på liksom gatorna i Stockholm eller London eller New York eller whatever som bara liksom blir ser. Det blir liksom bara en stor mobb med folk som skriker Ja. hej och ja. Oh my Det här god. är det är väldigt kul för att ibland brukar vi hoppa in, vi som är Game Masters brukar hoppa in i spelet och bara prata med våra spelare och kolla hur de mår och typ spela lite mer om och så. Och det är väldigt roligt, men ibland så blir det väldigt många. Jag hade någon upplevelse där när jag hade så många som ville ta kort med mig så att de ställde sig bredvid mig och tog en print screen. Så jag försökte styra upp en kö. Det gick inte så bra. Eller jo, det gick ganska bra. De ställde sig i kö, men det var många som hoppade in och förstörde, som liksom sprang före i kön och ställde sig i vägen när någon annan skulle ta kort. Så de blev lite sura på de spelarna som sket i det. Det är ändå väldigt fint och väldigt oskyldigt sätt att trolla i ett spel i jämförelse med många andra spel. Ja, det är jättegulligt, verkligen. Men vad tror vi? Det står att jag ska bege mig till den lilla paddocken utanför stallområdet för att Ja, träffa Loretta. precis. Vad Så har då vi? ska vi gå hit bort till vänster. Vi har event, jaha. Spelarna säger att de har något typ av event. Jaha, själva. Det finns ett Ja. event i spelet just nu som är något särskilt. Ja, jag vet inte riktigt vad de menar med event. Det kan vara att de har någon klubbgrej. Jo, det är det nog, för det är bara samma klubb. Så de har nog styrt upp ett event. Så, Massive Wings har ett eget event alltså. ja, precis. Här är Loretta va? Ja, precis. Hon ska vara på den vita hästen där borta. Ja. Hon accepterar bara de bästa i Bobcats. Då behöver jag skärpa till mig nu då.
Passera mellan flaggorna i ordning innan tiden går ut, okej? Okay? Det blir mer racing här. Nu är det press på här också, för nu är det tidspress. Första, andra, tredje, porten är passerad, fjärde där. Där går han igenom femte. Inte ramla nu. Sjätte, utan fel så långt. Sjunde. Åtta portar avklarade för Sugar Flame. Sakta ner lite där. Jag älskar att jag sitter här, eller står här borta med alla tjejer och snackar, men jag sitter och rider. Mitt liv försöker att klara av det här. Oh, jag klarade med 5,5 sekunder godo. Fem och, ja, knappt 5,5. Härligt. Hoppas jag får komma med i Bobcats nu då. Ja, precis. Den coola klubben. Ja, det låter lite farligt. Puma, va? Är det? Bobcat. Vad sa du? Puma är Bobcat, va? Puma? Jag tror att det betyder puma på engelska. Bobcat. Jaha, du menar så. Gud, jag tror du menar att någon hette Puma. Vem? Ja, kanske. Jag vet faktiskt inte. Jag har dålig koll faktiskt. Det måste vara den nya tjejen som alla pratar om. Jag har börjat skapa mig ett rykte redan här alltså. Loretta verkar ha lite halvdant rykte här i byn. Alla säger att hon är lite svår. Hon som jag precis red för här. Ja, hon var ju i originaldialogerna så var hon väldigt dryg. Ja. Till en början. Men vi har ändrat det lite för att hon skulle verka lite mer... För vi vill inte ha en blond tjej som uppfattas som dryg. Ja, det känns lite stereotypiskt på något vis. Och vi tyckte att det inte var riktigt rättvist. Vi vill inte ha en så kallad bitchig tjej i en ridklubb. Det känns... Nej. Jag förstår. Det är inte riktigt det vi står för. Så vi ändrade det. Intressant. Men ja, för vi försöker ju som sagt bara ha karaktärer i vårt spel som våra tjejer ändå kan se upp till och som kan vara fina förebilder för dem och inte tvärtom. Ja, ja precis. Det är återigen på det sociala ansvaret som ni tar på er då. Ja, men precis. Vi jobbar ju väldigt mycket också med att... våra karaktärer i spelet ska se normala ut till exempel. De ska inte ha konstiga proportioner och liksom, de ska se ut som en vanlig tjej. Som tjejer ändå kan relatera till. Och Trollkar i chatten hälsar att Puma är Cougar, så Bobcat, men Bobcat det är någonting liknande, typ så här, någon liten variant av ett kattdjur. Jag får inte riktigt fatt i vad det är, men om någon i chatten har lust att kolla upp det så får ni göra det. Det är en sak man fastnar på. Det var ganska bra för ditt första försök. Och de undrar om jag inte har ridit på Sugar Flame förut, för vi är ganska samspelta. Så att, ja. Duktigt. Tack. Jag får en medalj snart också. Nu ska vi se. Morlands ridspår. Då ska jag prata med Loretta här bort. Nej, vet du så? Loretta. Ja, precis. Tan och Loretta är de som är med i Bobcats som står där. Jag borde kanske följa med dig och titta på, men jag är fast här, de vill ta en bild med mig. Det är lugnt. Nu känner jag vill med mig. Ja, det är ju underbart att du är populär. Det talar ju lite för att det hade gjort värre om det var tvärtom. Om så fort du hade visat dig så blev du överröst av liksom skäll och förslag på hur ni måste förbättra allting. Så att, det är positivt. Ja, men precis. Jag känner att jag börjar bli lite varm i kläderna nu, så att jag behöver inte riktigt samma ögonblicks liksom, guidning som jag behövde i början här. Jag känner att nu börjar jag förstå lite vad jag ska göra. Ja. Vad bra, så det inte är alldeles för förvirrande. Nej då. Så fort jag börjar lära mig quest-systemet här så får jag ganska bra riktningar vart jag ska ta vägen. Ja. Lodjur säger vi ju i chatten. Man har skrivit det två gånger här. Soggy och Milkshake Woman, förlåt. Jag har inte tillräckligt bra uppmärksamhet på chatten. Så lodjur är det förstås. Okej. Bobcats. Ja, det är det. Lynx, som det heter på latin. Och Milkshake Woman frågar, är det bara tjejer som kan spela om? Vi nämnde det lite tidigare här också, att det är så i Star Stable att i och med att storyn är berättad utifrån en tjejs perspektiv så är det bara kvinnliga avatarer som finns i spelet.
Ja, precis. Man kan ju bara, ja, exakt. Man kan ju bara välja att vara tjej i spelet. Men sen får ju alla spela spelet såklart. Det kan ju vara vem som helst som känner att de är sugna på Starship. Så helt klart får ju alla vara med. Men vart är du nu Nu är jag förresten? inne på gårdsplanen igen, för nu har jag faktiskt fått uppdraget som gör att jag plockar upp hö, hovkrats, borste och hink. Ja, men då så. Så det var det vi letade efter förut. Så jag tror att vi ska avsluta den här streamen med att jag faktiskt får rykta min häst och liksom ta hand om den lite så att den blir gladare. Och så avslutar vi på en positiv liksom high så på det sättet då. Ja, det låter bra. Ska se vart du är någonstans. Här står inne hos Justin. Ja, det är där borta. Ska se. Runt det där. Ta hand om din häst. Där kommer det, oj. Som en annan Hej. superhjälte kommer det hoppande. Ja, precis. Följer med och gömmer mig här lite. Fast nu kommer säkert följa efter mig ändå. Vi se om de börjar rida in här igen. Nu kommer det någon här och hoppar in igenom. Alltså, Okej, gud. nu ska vi se. Nej, nu steg jag upp igen. Nej, hon såg det inte. Du hade tur. Ja. Nu ska vi se då. Ryggsäcken där och sen har vi lite borste. Då drar jag den till hästen, eller? Ja, precis. Det gör det. Titta, borstar. Ja, fint. Ja, och då lite mat härnäst. Så. Ät nu, lilla Sugarflame, så du blir stor och stark. Och så måste jag... Vad måste jag göra mer? Jag måste ge den vatten hästen, ja, förstås. Ja, precis. Så. Och sen till sist då är det en hovkrats va? Ja. Som jag ska se till att hovarna är rena och fina. Precis. Nu förhoppningsvis så kommer du ha en gul eller en grön gubbe. Ja, nu har jag en glad gul smiley. Och Ja. det är någonting som cirkulerar runt min häst i ikoner. I form av... det Är ser... de gröna? Ja, Eller? precis, en hink och alla de här grejerna jag gjorde just nu helt enkelt. Ja, precis. Jag kommer inte riktigt ihåg vad den betyder exakt, men jag har för mig att det betyder att du har gjort de dagliga, vad säger man, choresen Ja, för hästen. precis. Så att den är gul, det betyder att den är okej. Är den grön, då är den liksom superglad. Men ja, det är bra. Då är den på G och blir gladare, helt klart. Vad skönt. Ja, Det vad känns... duktig du Ja, tack. Jag hade en väldigt bra ridlärare också, måste jag säga. Ja, precis. Jag satt bara och pratade med alla tjejer. Solar i glansen bland dina fans. Ja, precis. Tack. Men ja, det här var jättekul. Alltså, just det här, det är också inte så ofta, eftersom att jag är liksom en insnöad spelare sedan länge och jobbar med spel, har gjort det i många år. Så det är ganska sällan man liksom utsätts för en miljö i spel där man är så himla ovan. Ja. Och det var jättekul att få göra det. Dels, jag är allergisk mot pälsdjur och hästar och sådär, så att jag kan inte vara nära dem på riktigt heller liksom. Ja. Och som sagt, i spelmiljön är närmsta jag kommer World of Warcraft, och det är ju liksom inte speciellt likt ändå, även om grund... Liksom, konceptet är väldigt likt med MMO. Så att jag är väldigt glad att du ville ta med mig till Jorvik och låta mig se lite av liksom början på det här äventyret i alla fall. Ja, det var jättekul att få vara med och inte bara i streamen men även i spelet och titta på när du spelade också. Ja, och har Men du... Förlåt. du har mycket att se fram emot kan jag säga. Det är ett väldigt stort spel och du kommer få se massa fina hästar. Det är liksom höjdpunkten tycker jag i alla fall i spelet, i alla fina hästar man kan köpa. Bara här ser vi ju nu, jag ska växla tillbaka så ni ser hur det ser ut. Bara här ser vi ju liksom fyra olika hästar, eller fyra olika utseende på hästen i alla fall. Så att, som du säger, det Precis. finns, för en hästälskare så finns det mycket härligt att upptäcka. Ja, och det är inte bara riktiga raser som finns i spelet, utan vi har även magiska hästar också som har lite galna färger. Så de är roliga också. Men har du någonting sådär för att avrunda lite med tips som du vill ge typ föräldrar, vuxna, andra som, för det är det, liksom det här e-sportföräldrakonceptet handlar om, och just i det här kontexten med Star Stable,
Hur kan man liksom som förälder eller vuxen engagera sig i den här miljön hos er? Först och främst har vi en på vår webbsida så har vi en sektion för föräldrarna som handlar om råd kring online-säkerhet och hur vårt spel fungerar. Om man vill läsa på innan man låter sina barn faktiskt spela Star Shiva. Sen tycker jag att det är bra om föräldrar involverar sig genom att sitta med barnen och titta på när de spelar spel och se vad det är för någonting. Och kanske till och med skapa ett eget konto för att spela med sina barn. För vi vet att det finns mycket föräldrar som föräldrar till barn i Star Stable som har ingen aning om vad deras barn spelar för någonting. Och det tycker jag är viktigt att man ändå har koll på vad ens barn sitter med flera timmar om dagen kanske. Så jag skulle helt klart säga spela med ditt barn och ännu bättre skapa det ett konto för att uppleva Star Stable tillsammans med dina barn. Det är jättekul. Det hade nog jag gjort om jag hade egna barn. Det låter ju väldigt mysigt. Ja, verkligen. Visst, man kanske inte har råd att liksom ha två konton som man betalar för, men man kan köra i alla fall gratisdelen själv, tycker jag. Men sen också, vi kan... Det finns väldigt mycket info på vår hemsida, helt klart. Man kan läsa om allt möjligt där. Men sen också kolla på YouTube. Finns det jättemycket klipp från andra spelare, men även våra egna. Vi har ju väldigt mycket så här nyhetssegment i våra, i alla fall tidigare YouTube-videos. Och vi pratar om olika ämnen och så här, hur vi som Star Stable jobbar. Ibland har vi så här behind the scenes och där får man ju se hur vi jobbar med saker och så, som kanske kan vara intressant för föräldrarna också. Mm. Shoggy i chatten skriver, jättebra sammanfattat, toppenbra sammanfattat till och med. Har man tid att sitta och vänta på en läktare för fotboll eller hockey, så borde man ha tid att vara med i spelen också. Vilket jag bara kan skriva under på. Alltså, se inte Star Stable eller något annat spelintresse som en annan sak än deras andra intresse, utan det är bara ett av deras intressen. Så att, som förälder har man ju på något sätt förväntas ta ett ansvar även i spelvärlden, även om man inte är så van vid den själv. Och det förstår jag att det är ett steg att ta, men det finns ju, som du säger, ja, liksom material att ta till sig då, så att man lär sig. Ja, men precis. Och sen också, inte bara för att förstå Star Stable, men också förstå sina barn, vad de pratar om, eller man kan relatera till det de säger. För att jag kan tänka mig att många av ens barn sitter och pratar om saker man har ingen koll på, och då kan man inte vara med i samtalet heller riktigt och liksom prata om det på samma sätt, om man inte alls vet vad det är. Men sen tänker jag också, för barnets säkerhet tänker jag kan vara bra att vara involverad, så inte det händer någonting online. Vi säger att de pratar med en person som försöker lura dem på någonting eller vara taskig eller vad som helst. Och då tror jag det är bra att man, att ens barn känner sig trygg med att kunna prata med ens förälder som ändå har koll på Star Stable till exempel. Så. Bra råd från Sandra och ännu bättre handlett i Star Stable. Jag tackar så jättemycket, Sandra, för att du var med. Det var toppen kul att få uppleva spelet, kul att få prata med dig, kul att få hänga med folket i chatten. Det har varit en härlig timme, och jag hoppas att vi får anledning att komma tillbaka till detta framöver. Ja, tack själv, det har varit jättekul. Får se, det vore roligt att få vara med någon gång igen kanske, så får vi styra upp något. Absolut, ni har levelat upp lite grann och kört ett hundratal timmar, då kan vi komma tillbaka och visa upp, stoltsera med allt jag har lyckats. Ja, precis. Så kanske du till och med högre level än mig. Ja, tveksamt. Vi får se om jag lyckas uppnå din stjärnstatus i världen. Det kan nog ta ett tag att jobba sig dit. Ja, precis. Men tack så mycket, Sandra, och tack för att ni har tittat. Så hörs och ses vi snart. Och glöm inte att gå med i Facebookgruppen som heter E-sportförälder också. Där snackar vi om just den här ämnen vi har pratat om idag. Så gå med på Facebookgruppen E-sportförälder och så ses vi nästa gång. Ja. Hej då! Hej då!